God morgon på er och välkomna tillbaka till en ny liten vlogg. Jag sitter här och äter min lilla frulle. Idag är det onsdag den 19 oktober. Ja, hej på dig. Jag tänkte att vi skulle vlogga lite idag. Och därför frågade jag på Instagram ifall det är så att ni har några frågor som jag kan fylla ut den här vloggen med. Gör en liten Q&A-vlogg. Senaste vloggen så avslutade jag ju väldigt deep. Jag var ganska ledsen och den vloggen spelade ju jag in i för 3 och 2 dagar sedan. Så det är väldigt nytt fortfarande. Men jag kan redan se nu att Hugo mår bättre. Magen är bra igen. Och hans epilepsi, eller vad det nu än var för anfall som han fick, har inte återkommit. Vi har inte märkt någonting konstigt. Han beter sig som vanligt igen. Men jag har bokat en veterinärstid på måndag. Så jag har fortfarande lite så här små ångest för att vi ska göra en liksom hel koll på honom. Vi ska åka till veterinären helt enkelt och kolla. Som sagt, en Q&A-vlogg. Jag håller ju som sagt på att käka min lilla frukost. Jag tänkte att vi kunde ta någon fråga. Tips på helsvarta tights utan logga eller någonting till hösten. Och here you have it. Det här var inte planerat, you guys. De här tightsen från Rivel är de enda tightsen, skulle jag säga, som är perfekta nu i höst. Så här ser de ut. De har en pytteliten Rivel-logga här, men den syns ju liksom inte. Ni ser ju, ser ni den ens? Här är den. Men de har ju ingen annan typ av logga. Helt vanliga svarta tights. De är så jävla bekväma. Kvaliteten är helt otrolig och de är bara bäst. Från Rivel som sagt, de kostar närmare 1000-lappen men är så värt pengarna. Det är ju ett par träningstights, men jag använder dem everyday. Ni ser ju, alltså jag har ju på mig de här varje dag. Så jag hade behövt typ några par till för att jag använder dem så jävla mycket. Men ja, de är bäst. De här är snygga till allt. De är snygga med stövlar, de är snygga till kavaj, de är snygga att ha hemma, de är snygga till oversized tröjor, de är snygga till allt. Och de går att träna i, för det är träningstights. Fast de har inte det här typiska träningstyget. De är matta, bekväma, ja, de är helt enkelt bäst. Jag ska äta upp min frukost och kolla på lite YouTube samtidigt, tänkte jag. Och efter det så måste jag bara redigera klart videon som ska ut idag för mig. Jag är klar nästan, jag ska bara fixa till slutet lite grann. Och sen ska jag ladda upp den på YouTube helt enkelt och fixa thumbnail och sånt. Klockan är 10, jag har precis fixat klart med videon, det gick väldigt, väldigt fort. Nu ska jag göra min hudvård, och på tal om min hudvård, alltså ser ni hur fin min hy är just nu? Alltså, just nu har jag inte en enda finne i mitt ansikte. Alltså allt som ni ser här är bara R, alltså märken från gamla finnar. Och det ser väldigt mycket värre ut i kameran än vad det är i verkligheten faktiskt, vilket gör mig glad. Nu är ljuset otroligt orange här i kameran, men alltså om jag har på min vanliga inställning så blir jag blue and blek, kan jag lova er. Ska vi ta en till liten fråga kanske? Det är någon som frågar vad jag ska ge till min kille i julklapp. Och jag pratade ju om det här på min Instagram, så följer ni inte mig på Instagram så gör inte det för, eller, oh my god. Om ni inte följer mig på Instagram så gör det, för att då missar ni inte såna här saker. Men där fick jag den här frågan vad jag och Oscar skrev varandra i julklapp, eller liksom vad jag skrev till Oscar. Och då svarade jag att jag ska ge, eller vi ska ge varandra en varsin julkalender. Och det var väldigt många som frågade vad tusan ska du lägga i Oscars julkalender. Jag behöver tips för att ni ska göra samma sak med er pojkvän. Och har ni ingen fantasi? Gud vad elaka låter. Men ärligt talat, när det kommer till såna här saker som presenter, varför vill man ta någon annans idéer? Vill man inte göra det så personligt som det bara går för ens pojkvän? Alltså jag och Oscar kommer att skriva en varsin lista på saker vi vill ha i våran julkalender. Och sen får man helt enkelt vara kreativ och fylla ut med saker som man vet att sin partner gillar. Jag skriver en lista på saker jag vill ha och sen plockar Oscar ut det som han känner att jag ska få. Och sen så lägger han till saker. Ni kan lägga till vad som helst som är nödvändigt. Jag kommer önska mig alltså pads och tops. Alltså ni vet, sådana tråkiga saker bara för att fylla ut vissa luckor. Det kan vara små lappar med idag får du 10 minuter massage eller klipp på ryggen. Det kan vara att ni ska ut på middag. Alltså ni får vara lite kreativa. Alltså jag hoppas ni fattar mig rätt, herregud. Skulle du någon gång i framtiden vilja starta ett eget märke och
Absolut, det skulle jag jättegärna vilja. Men jag är fortfarande lite kluven på vad jag hade velat starta för märke. Eller liksom vad jag hade velat gå i för genre. För att kläder är ganska självklart. Men jag är nog mer inne på att just nu. För att grejen är att jag har ju liksom inte så mycket följare. Jag har inte så stor bredd och engagemang för att kanske göra det än. Men jag hade, alltså mitt första mål är väl egentligen att få göra en kollektion med ett annat företag liksom. Som NKD exempelvis. Det är ju liksom min första dröm i det steget, i den riktningen. Men absolut i framtiden. Nu ska jag borsta mina tänder här och sätta igång lite mer med dagen. Jag la på en liten lätt make bara för att känna mig lite fräschare. Så jag har bara lagt lite bas, inte så jättemycket. Men jag har inte sminkat mig på, alltså jag kan inte ens minnas senast jag sminkade mig. Alltså det har varit så skönt. Men ibland vill man bara känna sig lite fräsch. Jag färgade mina bryn häromdagen också och jag älskar ju det för då behöver jag inte fylla i dem. Jag ville bara få en fräsch liten makeup. Och på tal om det så fick jag en fråga. Kan du visa dina bästa sminkprodukter för att sminket ska hålla länge? Och min enda produkt som jag kan tipsa för just det är min favoritprimer som jag har tipsat om så många gånger för. Den här är från NYX, Plump Right Back. Det är den enda, alltså enda primern som jag har testat som, alltså någonsin som faktiskt har gjort det en primer ska göra. Nämligen att hålla sminket på plats. Och den här är också så återfuktande, så plumping. Den heter liksom Plump Right Back och det är verkligen en, alltså ett det är liksom plumping serum plus primer. Så det här är liksom en återfuktande produkt som gör att du ser plumpad, fräsch ut hela dagen. Alltså den här är så bra. Sen såklart setting spray. Jag använder ju Kaja setting sprays. Mitt ansikte blir väldigt kladdigt av de här sprayerna. Så att jag tycker att det glider runt lite om jag rör mig i ansiktet och så för mycket. Men de är faktiskt jättebra. Men det är just den där primern från NYX som jag verkligen kan rekommendera till er. Men sen rätt hudvård också. Herregud vad viktigt det är att preppa sitt ansikte innan och att ha rätt produkter för sin egna hudtyp. Nu ska jag bara sätta mig vid datorn en liten stund och jobba. Jag hade några få saker som jag bara behövde fixa så det går nog ganska fort. Sen ska vi väl göra lite lunch. Ikväll är det också fotboll igen. Det är typ 5 matcher samtidigt klockan 7. Så att jag ska nog växla lite mellan det och titta på det här ikväll tänkte jag. Jag har dammsugit och nu är det dags för mig att göra lite lunch. Och jag har en perfekt fråga för den här delen av videon. Hur lägger du upp en budget på mat i veckan? Och för att vara helt ärliga, Oskar och jag har varit väldigt dåliga på just det här med budget. Och vi tänker inte så smart när vi handlar. Och det är nog en nybörjargrej att vi inte är så bra på det. Vi har flyttat till en ny stad. Och dessutom har vi 2 helt olika jobb som varierar jättemycket. Nu har ni hår på er. Oskar jobbar ju liksom som vanligt. Alltså som, ja, 7-4 ungefär, men han har ju också väldigt varierande arbetstider där han jobbar kvällar, han jobbar helger, han jobbar nätter, han jobbar dygn. Det är helt omöjligt att planera smart när det kommer till att handla. Och därför, mina vänner, ska jag presentera dagens samarbetspartner som jag är otroligt glad över. Nämligen HelloFresh. Den här delen av videon är i betalt samarbete med HelloFresh. Och för er som inte vet vad HelloFresh är, så är det en matboxprenumeration som du helt enkelt får hem till dörren. Jag tror faktiskt att de allra flesta av er vet vad HelloFresh är och vad det innebär. Men om ni inte vet det, så är det alltså en prenumeration. Varje vecka kan du välja på 18 olika recept. 1. Du får väldigt varierad mat. Och
Du sparar tid och energi på att inte behöva tänka på vad jag ska äta. Alltså allting blir så himla mycket smidigare med HelloFresh. Och just det här med budget. Med HelloFresh så har vi en stabil budget på vad all mat kommer kosta varje vecka och totalt då varje månad. För att HelloFresh har ju ett pris på sina middagar. Beroende på hur många personer man är och hur många måltider i veckan man väljer helt enkelt. Jag har självklart en rabattkod till er ifall det är så att ni vill testa HelloFresh. Vilket jag verkligen kan rekommendera er att göra. Speciellt om ni typ har flyttat ihop med er partner och ni har lite svårt att bestämma er för vad ni ska äta helt enkelt. Min kod HELLOMOAH ger er 30% rabatt på era två första boxar och 20% rabatt på box 3 och 4. Det här gör att du sparar upp till 989 kronor på de här boxarna. Idag ska jag laga varm kikärtssallad. Ser ni hur gott det här ser ut? Oj, oj, oj. Och jag tänker att jag ska börja laga den här maten och så pratar vi lite under tiden. HelloFresh har en app som är så himla smidig. Här kan du se alla dina leveranser, du kan välja mellan alla olika recept. Och du kan också, det som jag tycker är absolut smartast, är att du kan se alla recept i appen och även följa tillagningen steg för steg. Det här gör det så himla smidigt. Man får ju de här papperslapparna med varje beställning, men det är ju så himla värt att ha även på sin telefon, för det är ju den vi oftast använder. En annan grej med HelloFresh är ju att de hjälper dig att reducera matsvinn och att spara pengar. Alla ingredienser är ju uppmätta på förhand så att ingenting ska behöva hamna i soporna. Så du behöver ju faktiskt inte betala för mer än det du behöver. Och varje vecka så kan du också ändra hur många portioner per recept. Du kan också öka hur många personer ni är i hushållet. Ifall det är så att du får besök en vecka exempelvis. Och självklart så kan du ju pausa eller avsluta din prenumeration när som helst. Det är ingenting som du binder upp dig till. Så om du bara vill testa HelloFresh en vecka exempelvis, så kan du göra det helt enkelt. Jag och Oskar har använt oss av HelloFresh tidigare. Jag har hur många recept som helst som ligger här hemma. Och det här är så himla bra, för jag kan ju återskapa alla de här goda rätterna. Det här har också hjälpt mig i min resa att våga testa ny mat, nya smaker, olika smaker och kombinationer som jag vanligtvis inte hade vågat testa. Maten är klar. Alltså det här luktar och ser så otroligt gott ut. Det gick fort och var så enkelt att laga. Vi ska självklart smaka maten tillsammans. Jag tänkte också ta någon mer fråga, men jag vill först och främst bara påminna er om min rabattkod HELLOMOAH. Den ger dig 30% rabatt på dina två första boxar och 20% rabatt på box 3 och 4. Och det här gör att du kan spara upp till 989 kronor på de fyra första boxarna. Jag länkar till HelloFresh nere i beskrivningen så att ni kan ta del av det här fantastiska erbjudandet. Jag vill dock att ni ska se maten lite bättre. Let's have a bite. Alltså jag älskar kikärtor, jag tycker det är så gott och det blev så krämigt med den här dressingen. Och hur perfekta blev inte de här då? Träffar du alltid personer som vill ta kort när du till exempel är och handlar, festar, lunchar och så vidare? Och nej, det händer typ aldrig. Vilket på ett sätt är jätteskönt faktiskt. Hellre att ni kommer fram, för jag märker ibland, speciellt när vi är vårt gäng som går på stan, att folk tittar och det är oftast liksom inte så här, utan det är mer så här. Hellre att ni går fram och pratar och hälsar på mig eller oss. Alltså jag kan ju bara prata för mig själv, men jag älskar när ni kommer fram till mig. Alltså det gör oftast min dag. Alltså på Big Slab, det kom fram flera stycken. Och jag levde på det här typ hela veckan efter. Det gör mig jätteglad verkligen. Så kom gärna fram, ni behöver inte ta bild om ni inte vill. Vi kan bara snacka liksom. Men nej, det händer väldigt sällan. Det är ofta att folk kommer fram och liksom så här bara pratar. Eller typ nämner att så här, de har sett mig någonstans. Men det är sällan folk tar bild. Den här frågan är också rolig. När blev YouTube ett jobb för dig istället för att bara lägga ut videos på skoj? Och jag antar att du tänker då när jag började tjäna pengar så att jag kunde göra det här som ett heltidsjobb. Alltså under gymnasiet, jag vet liksom inte riktigt hur man räknar, för under gymnasiet så tjänade jag pengar. Men inte liksom i den bemärkelsen att jag hade YouTube som ett heltidsjobb. Eller det var ju mitt heltidsjobb. Alltså från första dagen på gymnasiet egentligen har det här ju varit mitt heltidsjobb. För att jag har kört på med YouTube under skoltiden och gjort det som ett heltidsjobb och lagt ut videos flera gånger i veckan och så. Men
Det var nog vintern 2020 och när jag övergick till 2021 som jag verkligen började ta det som ett heltidsjobb, då jag kunde alltså tjäna så pass mycket pengar att jag kunde flytta hemifrån och enbart köra på med YouTube. Men jag gick ju fortfarande i gymnasiet det här halvåret, så att jag skulle vilja säga sista året på gymnasiet som jag verkligen kunde göra det här som ett heltidsjobb. Men det, alltså ja, jag gick ju fortfarande i skolan, ni förstår. Jag ska äta upp min lunch som för övrigt är helt otrolig. Mm. Och sen ska jag ta en promenad med Hugo helt enkelt. Solen skiner idag. Jag är på mycket bättre humör än vad jag har varit de senaste dagarna. Hugo mår bra och god mat. Det gör ju fan allt alltså. Jag har nu satt på en liten diskmaskin och ska sätta mig och jobba en stund. Jag ska börja redigera på den här videon och planera lite saker. För att som jag berättade i min senaste vlogg så har det varit lite rörigt för mig på senaste. Dels allt med Hugo. Och sen också att, jag vet inte, jag har inte riktigt hängt med i mitt egna schema liksom. Så att jag ska bara fylla i min kalender allt som jag har missat och gå igenom om det är någonting som jag har glömt av eller något som kommer som jag behöver bara catch up. För som sagt, mina föräldrar kommer i helgen och då vill jag inte behöva sätta mig vid datorn och göra något jobb liksom. Ska vi se om vi har någon fråga kanske som jag kan svara på. Hur fixar du dina ögonbryn? De är sjukt fina. Idag har jag ju inte gjort något med dem. Det här är mina naturliga bryn. Jag färgar ju dem med en färg. Jag kommer inte ihåg vad färgen heter. Jag kan klippa in en bild på den här som jag köpt på Lyko. Jättejättebra ögonbrynsfärg. Perfekt färg också till min botten och allting. Men när jag inte färgar mina bryn, alltså när jag fyller i bryna, då använder jag, alltså jag har gjort en sminkrutin på kanalen för inte alls länge sedan. Så alla ni som har frågat om sminkfrågor, ni kan kolla på den videon, för där svarar jag på allt det. Så får ni se vilka produkter jag använder till mina bryn vanligtvis. Om du hade pluggat nu, vad hade du velat plugga då? Då hade jag antingen pluggat typ marknadsföring eller PR eller någonting som har ändå med mitt yrke att göra. Eller så hade jag pluggat alltså mode, fashion, någonting sånt. Men i framtiden när jag kanske, alltså beroende på, jag vet ju inte vart den här karriären kommer ta mig, om den kommer flyga och att jag kan liksom jobba med kläder forever, alltså det vet jag ju inte nu, men om det är så att det skiter sig och att jag helt enkelt vill göra någonting helt annat undan offentligheten, då hade jag gärna pluggat till kriminolog eller brottsplatstekniker, heter det så? Det kanske inte är termen på det, men någonting inom det spåret hade jag, ja men hej på dig, hade jag velat plugga till då. Är du mammasjuk? Mm. Så där hade jag velat plugga i så fall. Alltså, hur mysig. Mm. Okej, nu måste jag börja jobba. Ser man lagom sliten ut. Jag har inte filmat på hela eftermiddagen typ. Jag och Oskar har käkat middag. Jag bakade en liten kladdkaka. Så har vi kollat på fotboll hela eftermiddagen. Och nu tänkte jag redigera lite innan jag ska lägga mig. Klockan är 9:30 nu. Så ja, jag ska ta bort mitt smink. Men jag tänkte att vi kör en sista fråga innan dess. Den här frågan kanske är tråkig för många som liksom sista frågan i den här videon, men jag har ändå svarat på väldigt mycket frågor. Den här frågan lyder: tror du att du kommer flytta tillbaka till din hemstad i framtiden? Och nej, jag tror faktiskt inte det. Om det är någonstans som jag och Oskar flyttar nästa gång, alltså om vi närmar oss hem, så kommer vi mest troligt inte flytta till Degerfors, utan antingen någon av de större städerna i närheten såsom Örebro eller Karlstad eller så. Men alltså jag skulle inte kunna se oss, i alla fall inte på länge, alltså möjligtvis i framtiden när vi är äldre så, men inte inom närmsta tiden, det kan jag verkligen inte tänka mig. Alltså jag personligen kommer inte vilja flytta hem på lång tid. Dels för att jag har som, alltså jag har inget att hämta där. Det finns liksom ingenting att gå tillbaka till, om ni förstår. Alltså jag kommer inte ha så mycket att stanna där för. Det finns ingenting som jag, alltså förutom familjen. Nej, jag skulle inte kunna tänka mig faktiskt att flytta hem. Möjligtvis när vi är gamla som sagt, men inte inom någon snar framtid, verkligen inte. Om vi inte gör det självmant då, men om jag är illa tvungen då, ja, nej, usch. Det skulle vara hemskt faktiskt.
Nu tänkte jag avsluta den här vloggen. Jag vill passa på att påminna er om min rabattkod hos HelloFresh innan. Hello Moa H, ifall ni vill få lite rabatt på era 4 första boxar. 30% rabatt på de 2 första boxarna och 20% rabatt på nummer 3 och 4 helt enkelt. Och ni kan spara upp till 989 kronor. På de 4 första boxarna, jag länkar till HelloFresh nere i beskrivningen. Och jag rekommenderar varmt att testa om ni inte har gjort det. Alltså det är så värt det. Eller om ni bara vill återuppta er prenumeration, tycker jag verkligen att ni ska göra det. För att det finns så mycket goda recept nu. Ja. Jag är supernöjd med HelloFresh och jag är glad att vi har bestämt oss för att ha HelloFresh ett tag till. Det underlättar verkligen jättemycket för oss. Men ja, nu ska jag ta bort mitt smink helt enkelt. Jag hoppas att ni har gillat den här videon. I så fall får ni jättegärna trycka på en tummen upp och prenumerera på kanalen. Så blir jag jätteglad. Och ni får jättegärna följa mig på Instagram också ifall ni skulle vilja följa mig lite mer i min vardag. Så hoppas jag verkligen att vi ses i nästa video helt enkelt. Ni får ha det så bra så länge, så hörs vi. Puss och kram, hejdå!